Grabbar, gott i gott! Inga knappar man ska trycka in. Rammen. Survivor. Aha. Dundrar. Rådan rotor. Thank you.
kacken. Det slutar brödsla. Hur fan gör man nu då? Den orkar inte. Den döde. Den bara. Ja. Bensinslangen är i tanken. I tanken. Ja, den ser det ut. Här kör du, Magnus. Du får köra med. Alltså. Det är ju spitt. Fan, vad spännande. Det är spännande. Ja, så är det. Jag kan lida där. Fan! Jag visste väl att vi kan köra sönder den bort. Jag visste väl att vi kunde köra sönder den sån här bort. Lätt! Det blir skum i tanken. Ja, det tar vi mer skum! Det händer där. Ja. Helvete, jag blir... Man kan bli trött av att köra båt. Förlåt? Ja. Ja.